Nei, men vi slipper vel til noe iblant her forsvarsmessig, når vi får, even når vi fikk litt trykk på oss, at vi fortsetter å ödmjuka og jobbe med tålamod. Ibland springer vi bort oss når det kommer for mye løpninger rundt oss. Så att som sagt, det er, men vi tar steg for steg her. Det er liksom, det er tidigt, jättetidigt igjen. Vi bygger og bygger dette her laget langsomt framåt. Så att, men det er absolutt positivt idag. Det er mange utanför som har efterlyst en målskytt. Kommer det inte en målskytt i BoIS? Har ni sex målskyttar? Jag vet inte vad det är för snack. Klar, vi såg idag att det är många som kan göra mål. Vi vill i alla fall med många spelare. Och det såg vi då också. Så att, men, okay. Vi jobbar på. Mm. Det var en skön tjänst med 6-0. Absolut, absolut. Wow. Tack. Tack.